Hej, tjena! Välkomna hit till Lord Joyous. Det är jag som är Lord Joyous, den musikaliska samurajen. Ja. Nu är det återigen dags för årets mest kokheta artist. Ja, hör du. Förra året var det Johanne Mungo Jerry med låten Summertime som vann. Ja, så är det. Och på grund av att han vann förra året så går ju han vidare till i år. Så han är med igen. Ja. Och några andra kanske återupprepas deltagare också från förra året, men inte alla. Så är det. För det är några nya som har kvalat in som in i helvete, om man så vill. Ja. Så är det. Och i år kör vi med elgitarr. Gibson ES 345. Ja. I stereo. Ja. Och då kanske ni undrar, hur kan jag ha stereo? Jag har ju inte det här hemma. Det är sant, det stämmer. Ni har rätt som fan, men min kompis Marcus som spelar i mitt band med mig har lånat ut lite sån här stereoutrustning till mig idag så jag kan köra ändå. Ja, så är det. Och det är även det han har gjort när jag har filmat förut. Oj. Och det är även det han har gjort tidigare förut när jag har filmat med min andra stereogitarr. Ursäkta. Jag har lite problem att prata ordentligt idag, verkar det som. Jävla skit. Ja, i alla fall. Det är även så jag har kunnat spela i stereo förut med min andra stereogitarr. Min ES-355, den vita. Ja. För då har Marcus återigen lånat ut sån här stereoutrustning till mig. Ja. Och nu kan vi använda byggspett på den här. För nu har jag installerat fjädern här under. Ja. Så nu går det ju att använda byggspett. Vilket man inte kunde förut. Ja. Och jag har varit lat tyvärr som in i helvete och inte installera fjädern på en annan gitarr som har ett byggspö, nämligen min Custom Casino P93 ifrån Epiphone i vitt. Ja, så är det. Med svarta P90s på. Ja. Men jag lovar att jag ska fixa det sen till slut. Ja, så är det. Och få arslet ur vagnen om en så vill. Och få det gjort. Ja, så är det. Men nu ska vi inte prata mer om detta, utan nu är det dags för årets mest kokheta artist. Ja, så är det. Så är det. Till att börja med har vi en god kär jävla medlem på listan, kan man säga. På sätt och vis. Jag vet inte om god och kär, men det är åtminstone en medlem på listan sen, som har varit med sen tidigare. Så är det. Nämligen 18s. Det vet ju fan ni vilka det är också. My grades are down from A's to D. I'm way behind in history. I lost myself in fantasy. Oh, you and me together. I don't know why I am so hesitant about you. I don't know why I'm feeling the good of this today. Heart upside down, bouncing up the ceiling. Ja. Det var 18s det. Ja. Som sagt tidigare en kär gammal god medlem på listan. Ja, så är det. Med låten Upside Down. Ja. En av 18s bästa låtar tycker jag i alla fall. Ja, så är det. Bara för att klargöra det förresten så kör vi på stallpickup idag. Ja, så är det. Här nere. Ja. Inte på halspickup här. Nej. På bara stallpickup. Nästan vidöppet i alla fall. Och sen har vi Green Day. Det är ganska hett det också naturligtvis. I walk a lonely road, the only one that I have ever come to me and I walk alone. Oh yeah, oh. Read between the lines, what's messed up and everything's alright. Check my word and son, to know I'm still alive and with you. Oh yeah, oh yeah. Det var Green Day det. Ja. Med låten Boulevard of the Broken Dream. Ja. Sen har vi Aqua.
Men Aqua är fan är med väldigt blött alltså. Det är ju raka motsatsen till hette, så det ger tyvärr inga poäng så roligt nog. Sometimes the feeling is right. You fall in love for the first time. Oh, being kissed is so sweet. Summertime love in the moonlight. I feel you, I feel you. Ja. Och sen har vi sen har vi den där jävla rackaren pappa Di, men han stryks fan med helt alltså. Definitivt utan tvekan och utan könssjukdom. Fy fan. Jag tål inte honom. Och därför ska jag definitivt inte spela en låt med honom. Jag tror inte ens jag kan någon låt med honom, även om jag skulle vilja det förresten, så att hur som helst, så går vi vidare. Sen har vi ju... Sen har vi ju Gwen Stefani, en väldigt bra brud som sagt. If I was a rich girl, la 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 la. If I had a nothing for na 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 na. If I was a wealthy girl. Ja. Sen har vi ju Smokey som är nya på listan för i år. Ja, så är det. I don't know where she's leaving or where she's gonna go. I guess she got a reason, but I just don't wanna know. Cause for 24 years I've been living next door to Alice. 24 years been waiting for a chance to tell her how I feel. My begins in England, man, I've been used to not living next door to Alice. No, I never been used to not living next door to Alice. Yeah. Lite Bixby action. Så vi kommer igång och får fart på de stela lederna som har haft rast i några veckor. Åtminstone är det så för mig. Vid den tidpunkt som jag filmar detta. Men inte när ni ser det här. För jag filmar det här några dagar eller några veckor i förväg innan ni ser den här videon. Så är det. Ja. Så för mig är det fortfarande sommar. Ja, vilket är härligt och skönt. Men när ni ser det här kanske, och bara kanske, beroende på när jag väljer och exakt att publicera den här videon, så kanske hösten har börjat. Vilket ju är rätt sorgligt och deprimerande, men det är något man får försöka leva med och gilla läget. Och försöka ta det hela med en klackspark och en grogg, så då går det bra. Ja. Sen har vi The Ark också, som är nya på listan för i år. And it is what it is, and it is how it is. Now the reasons fly, and it doesn't make sense, it doesn't make sense. But still, cold at you, cold at I. And it is what it is, and it is what it is. And the reasons fly, and it doesn't make sense. But still, cold at you, cold at I. And I've been waiting for this so freaking long. Call it you, call it I. Ja. Sen har vi Sheryl Crow. Ja. I'm gonna soak up the sun, gonna tell everyone to. Och sen har vi ju gamla härliga, inte gamla men ni vet vad jag menar, kära härliga Taylor Swift, som är någon av er faktiskt föreslog att skulle få kvala in i år. Och jag tog det förslaget till hjärta, om ni förstår vad jag menar. Ni förstår, ja, ni vet hur jag menar.
Så hon kommer med här. Taylor Swift. Ja, så är det. I don't even know your name. I do not play your game. Ha! I don't like you. I would never give it up. I never gonna stop. Ha! I don't like you. Ja, en ganska rejäl dos det på sätt och vis, jämförelsevis relativt sett med Biggest Reaction där, ja, igen, ja, freaking damn repeat, ja, men sen har vi ju, vad har vi mer, får se, jo, sen har vi återigen, precis som förra året, han den där satans jävla Tom Jones, ja, men precis, i gammal god tradition baserat på förra året åtminstone så stryks han fan mig helt igen. Ja. Definitivt. Ja. Utan minsta jävla satans skit tvekan på det. Ja. Ja. Och sen har vi ju förra årets vinnare Mungo Jerry med låten Summertime. För på sommaren är det jävligt hett med solen och så. Som vanligt. Ja. Såvida det inte regnar i alla fall. Ja. In the summertime when the wind is hot. Ja. Och slutligen, sist men inte minst. Har vi gamla, goda, härliga... Ursäkta. Och sist, men definitivt inte minst, har vi gamla, härliga Spice Girls också. Ja. Och för just den här låten, ifall ni kanske märkte att jag gjorde något här borta, så slog jag över till båda pickups istället. Ja. Till skillnad från alla de andra låtarna när vi har kört på stall pickup. Men nu kör vi inte på det, nu är det båda två. Ja, så är det. Definitivt. Den så kallade middle setting, ja, inte Kate Middleton, för det är fan något annat, ja, hur som helst, glöm det, nu kör vi, ja. She used to be my only enemy, never used to let me free, catching me in places that I knew I should be. Just det, oj då. Nu märkte jag att det lät lite dåligt där och kom på att tänka på efteråt också att jag gjorde det på den andra låten där förut, Summertime med Mungo Jerry också. Jag tror nog att Bigsby har slagit hela alltihopa lite ur ton så att säga, men det går bra för det där var ju ändå sista låten nu, så är det, ja. Och vinnare är ingen annan än The Ark med låten Call It You, Come At I. Call It You. And it is what it is, and it is what it is, and now the reason for that doesn't make sense, but still. Call It You, Come At I. And I've been waiting for this so freaking long. Call it you, call it die, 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 die. Ja. Men det var årets mest kokheta artist 2024. Ja. Så är det. I vilken, alltså The Ark, gruppen nerifrån Småland eller Skåne eller vad det, det tog hem segern som fan, en så kallad jordskredsseger. Ja, precis som när Sten Sture den äldre besegrade de så kallade otrogna som man sa på den tiden för jävla länge sedan. Ja.
i det så kallade slaget på Brunkebergsåsen. Ja. Ursäkta. Satans jävla hosta. Ja. Jag får skölja strupen med någonting svalkande kallt och dricka sen. Efter det här, ja, så är det. Ja, tack för att ni har tittat på den här videon, så ses vi nästa gång. Kom ihåg att lämna förslag på vilka artister ni vill se nästa år 2025 nere i kommentarsfältet. Ja, så är det. Ja, om ni vill vara om ni vill vara extra snälla, lämna också förslag på exakt vilken låt det ska vara också. Ja, hej då. Vi ses i nästa video. Vad fan i helvete den må vara. Hej då.